Om du letar efter ett bra vapen ska jag visa dig något. Ta vilket trubbigt vapen som helst. En spikklubba till exempel. Gör susen mot odjuren i underjorden. Ja, du kan inte hitta något bättre om du vill utrota rangliga skelettkräk. Stort svärd som dödar mina vänner. Kunde inte stoppa honom. Måste fly, inte rädda dem. Inlåst i ett rum, alla kroppar. Så många vänner. Nej! Thank you.